Vi hänger med, vi hänger med. Av någon anledning så gör vi faktiskt det. Till... Gäller det att hänga med, ja mycket kommer att få det för nu det är VM igen. Nu ska ni se på raka rör och heja Sverige frisk och börja nu det är VM igen. Vi är svenska fotbollsgrabbar, vi vet att vägen till VM är svår. Si accende una stella per noi. Già vägen mot VM är klar. När vi gräver guld i USA, och det är sättet in med bollen i mål. Vi kör nu.